Då kan vi börja redigera innehållsförteckningen. Fonten och färgen är kanske inte vad du önskar dig, men innan du börjar ändra på enskilda textstycken och rubriker så är det ändå bäst att gå till design och titta ifall det skulle finnas något tema som ändå passar bra för ditt ändamål. Om du hittar ett tema så kan du hitta en stil som passar bra. Och om stilen är bra men färgen passar mindre bra så kan du välja en ny färgskala till ditt tema. Om det trots allt inte passar dig eller din smak så kan du då börja redigera. Då gör vi så här. Vi väljer då i det här fallet rubriken och jag ändrar på färgen. Och kanske ändrar lite också på storleken. När du har ändrat på första så kan det bli ett stort jobb att ändra på allihopa. Så därför är det bättre att gå till startribban och välja rubrik, men inte klicka på den nu, utan högerklicka. Och välja uppdatera rubrik 1 så att markeringen matchas. Och nu har jag markerat den här nya utformningen. Och när jag väljer uppdatera så kommer även följande eller alla rubriker kommer att få samma utseende. Sedan fortsätter jag med följande rubriknivå. Nu är jag rätt nöjd med utseende på dokumentet. Nu kanske vill vi ha numrering i rubriken. En sån numrering som motsvarar vetenskapliga texter. Och för att åstadkomma denna så går man till startstycke och väljer listbiblioteket här. Men nu kan vi stöta på det här problemet. Vi ser att den här modellen har otsikko som stödord. Och det beror på det att ursprungligen så har denna Word blivit installerad på finska. Och en del finns kvar av den här finska installationen trots att man ändrar språket. Så nu då vi har ett listbibliotek som följer otsikko, men våra formatmallar heter rubrik. Så då kommer inte det här att fungera så där automatiskt. Men vi börjar i alla fall med att välja listbibliotek. Sen går vi tillbaka och definierar ny flernivålista. Så här har vi då första nivån och den är kopplad till formatmall otsikko 1. Men det här ska vi då ändra till rubrik 1. Vi går till 2 och gör samma sak. Och på det här viset. Nu fungerar listbiblioteket precis som det ska. Här ser vi att vårt första kapitel börjar plötsligt med en 2. Vi slår på och visar alla och vi ser att vi har ett extra styckebyte. Och då vi tar bort det så kommer det att fungera normalt igen.
Och nu kan vi ändra på rubrikerna så som vi själv vill ha dem. Och då vi uppdaterar så kommer den att se ut precis som vi hade tänkt oss.